Jag störde med Janne Mian efter matchen mot FC Nordkällan. Det blev 3-0-seger. Vad är din analys direkt efter matchen? Jag tycker de startar ett väldigt bra tempo. Och vi fick försvara oss. Och det, vi visste innan att det är ett bra lag. Vi spelade mot dem två gånger förra året. Och de har liknande spelfilosofi som vi har. Och det är ett skickligt lag. Sen tycker jag att vi äter oss in i matchen. Och till slut så känns det som att våra tempo och vårt bollinnehav tar överhanden och till slut så äger vi matchen. Det vi pratar om i andra halvlek är att vi ska kontrollera spelet och kontrollera tempot, kontrollera matchen. Det tycker jag vi gör i andra halvlek, så att, det var skönt. Det var en bra genomkörare. Alla fick känna på lite spel. Tanken var att alla skulle få 45 minuter, men ja, det blev lite frånfall och sådär. Så men vi är jättenöjda med den här matchen. Det är inte bara att spelarna ska få jobba med sitt defensiva och offensiva. Det är också att alla ska få en match i benen så att det ligger med i den fysiska fasen. Det såg väldigt pigg ut. Är det något speciellt ni har tränat på här under träningslägret, eller? Nej, vi har haft det roligt bara. Fasta situationen kanske? Någon? Nej, vi har inte tränat på det heller. Men de är så pass skickliga och vi har gått igenom det några gånger. De är duktiga på att ta instruktioner när man går igenom det teoretiskt. Så att, vi är jättenöjda, framförallt fysiskt, att vi har klarat av den här tuffa träningen på ett bra sätt utan skador. Och det är lite känningar på Lasse, lite känningar på Anton Lands, annars är det inga direkta skador. Så att, det har varit väldigt bra. Vad betyder den här segern för fortsättningen då, för killarna, tror du? Nej, vi är inte så jätteintresserade av att titta på resultatet. Det är alltid skönt att vinna, det är alltid en boost uppåt. Men framförallt prestationen är det vi är glada över. Att vi gav 100% i det defensiva jobbet och vi klarade att behålla ett spel matchen igenom. Och det var viktigt. Du gick direkt efter matchen mot FC Nordsjälland. Hur är känslan? Nej, det är en bra känsla. Vi vann matchen 3-0, höll nollan också, så... Nej, ett bra resultat mot ett bra lag, så jag är nöjd. Du fick själv göra 3 mål, 2 med huvudet och 1 med benet, så, som jag såg det i alla fall. Kan du berätta lite mer om det? Ja, jag fick några bollar att jobba med idag och jag lyckades förvalta det 3 gånger. Då, och det var en skön känsla att få göra 3 mål. Det var roligt att man fick vara med där. Fasta situationen var någonting ni var väldigt skickliga på. Är det någonting ni har tränat lite extra på, eller vad var det som det bara fungerade? Nej, jag vet inte. Idag hade vi inte så strikta regler. Idag hade vi inte så mycket regler när det gällde de fasta, utan Janne sa mest att vi fick göra som vi ville. Han gav oss någon liten lapp där med något han hade kladdat på, och det var väl det som var framgången då. Just det här motståndet, är det någon stor skillnad just med det danska lag och svenska, eller vad tycker du? Ja, det är det. Nordsjälland och rullar mycket boll. Man får springa mycket. Sen så då är det klart, när de väl tappar den så har man omställningsmöjligheter, och tar man vara på dem då skapar man mycket chanser. Så en bra dag, när man har en bra dag så blir det mycket lägen i kontringar och sådär. Men de är jobbiga att möta, för de rullar boll väldigt skickligt. Vad tycker du att ni ska ta med till fortsättningen härifrån då? Ja, men det mesta egentligen. Vi skapar mycket chanser. Vi vinner med 3-0 mot ett bra lag och håller nollan. Det är alltid skönt. Bra försvarsspel.